Tjena, Mr. Knark här som blivit tvungen att dra sig ur förtidspensionen ännu en gång för att svara på frågor från oroliga ungdomar som helt enkelt inte vet vad de ska göra med sina liv nu när deras vardagshjältar kommer med motstridiga uppgifter. Den här gången är det Phil or Kill-grabbarna som hamnat i Mr. Knarks målsökare. Ja, vad ska man säga? Mr. Knark måste erkänna att han är både... det är lite oväntat här. Jag trodde ändå att de här grabbarna var ganska sköna. Tradergrabbar liksom. Sitter på sitt kontor. Trader aktier. Drar linor. Beställer med skorter och drar på schyssta resor utomlands. Partyresor liksom. Sköna boys. Men skinnet bedrar. De har ingen koll alls. De vet inte vad de pratar om. Ut och cyklar. Ni får själva lyssna. Det är pinsamt egentligen. Rulla bandet. Sen hade vi lite fråga om cannabisaktier. De är ganska hypade just nu. Ser ni potentialen avfärden i dem? Och jag skulle säga att det har väl varit hett ända sedan staterna i USA börjat legalisera och inför legaliseringen. Så har ju cannabisaktier gått väldigt bra. Nu är ju Kanada på gång, Mexiko är väl på gång också. Det ligger väl i tiden att legalisera cannabis för det är så mycket intäkter till staten som går i svarta händer annars. Rätt, men det är nu det går åt helvete. Vad tycker ni om cannabis? Röker ni ofta? Nej, jag säger knark är skit. Samma här. Ja, det var tydliga ord. Och jag skulle säga att det är väl säkert en jättetillväxtbransch. Jag har tyvärr för dålig kunskap om själva branschen för att kunna peka ut de olika. En annat alternativ var Horizon Medical Marijuana Life Science som är ett bolag som satsar mer på medical marijuana. Jag skulle bara som kontenta säga att om utbredningen av om bruket av marijuana breder ut sig till den graden som man tror i de här, vad den här infrågan tror. Nej, det skulle man nog snarare köpa Big Pharma som säljer alla de här avvänjningsdrogerna för att tjäna de ännu mer pengar på. För alla de här människorna som börjar med det här skräpet kommer gå vidare och sen kommer de behöva hjälp från något försäkringsbolag som köper in såna avvänjningspiller och skit som stor Big Pharma tjänar pengar på. Så då kan man lika gärna köpa Pfizer. Kommer bli enklare att trada i alla fall, inte lika mycket konkurrens känns det som. Ja, jag har faktiskt vissa gamla kompisar eller halvkompisar som man har träffat som har rökt. Gamla halvkompisar. Nu i 10 år och de känns ju inte lika... Skulle jag möta dem i orddjupet känns inte de lika rappa på bollen. Så det är ju en tillväxtbransch. Så länge man inte röker för mycket kanske. För mycket kanske. Knark är skit. Ja, slutar vi med det. Vad ska man säga egentligen? Det är ju riktigt jävla soppa de här grabbarna har grävt in sig i, men de har ju säkert bra koll på vad som händer när jag vet inte, Eriksson säljer fel telefonväxel eller någonting, men när det gäller knark så borde de ju ringa en expert egentligen, för det är ju riktigt jävla pinsamt alltså. Herregud. Jag vill egentligen bara börja med att ta det lugnt med Pucky Trader. Jag tror egentligen inte det är något fel på grabben. Jag tror väl ändå att han innerst inne kan börja kalla sig Pattaya Trader istället för har man spenderat någon längre tid i Thailand så vet man att det inte handlar om att dricka chang och ligga på stranden och peta sig i stjärten. Det är hardcore hela vägen. Han har kört room shakes, han har kört thai sticks, han har kört java, stått och tuggat sönder käken i 5 dagar utan att kunna sova. Han har kört stora välfyllda buckets tillsammans med portabla små thailändskor som ni vet ju det. Ja, det är lugnt. Så Pucket, det är lugnt. Du behöver inte känna att det är fel. Jag förstår att du blir lite indragen i det här. De andra 2 grabbarna däremot, det är ju, jag vet inte.
bäst vart jag ska börja. Men istället för att MK sitter här och snackar skit om några stackars killar som inte vet vad de har gett sig in på, så kan vi låta proffsen föra vårt talan istället. Titta på det här, grabbar, och lyssna på Dr. Dennis McKenna, etnobotanisten som tillsammans med sin bortgångne broder och knarkriddare av rang, Terence McKenna, bildade en av världshistoriens mest dynamiska psykonaut-duos när den på tidigt 70-tal reste till den colombianska djungeln för att avslöja mystiken bakom den psykedeliska upplevelsen. Vi kan bland annat tacka bröderna för spridningen av magiska svampar och den mykologiska konstens spridning i väst. Dr. Dennis är genom sin professur i ämnet en auktoritet som på vardagarna föreläser på University of Minnesota. Han har trippat i snart 5 decennium där han bland annat samlat på sig över 500 ayahuasca-resor på sitt curriculum vitae. Kort och gott, en knarkolog av högsta rang som MK passar på att tacka i plenum för hans insatser. Puff, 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 puff. Men nu småpojkar, så är det dags att ni spänner åt er öronen riktigt ordentligt om ni vill lära er mer om världen bortom Stureplans etanoldimmor och lyssna på när Dr. Dennis skolar er om droger och det mänskliga sinnets plats i universum. Yeah, I mean, this concept of a gateway drug is, it's just stupid in a sense. This is something that the drug warriors have come up with. Particularly so. I mean, I'm here to tell you coffee is a gateway drug. Alcohol's Probably the biggest one. Chocolate ice cream is a gateway drug. We've all taken these things and, look where we are now. Right. We so gateway drug, it's just the concept is absurd. What's it if it was not sold in a environment where there were a choice to have all sorts of other illegal drugs? It wouldn't be a gateway drug, would it? No. Well, the alcohol one is the most ridiculous one because it's everywhere, and it's the one that inhibits or loosens your inhibitions more than any other drug. Is responsible for the most foolish behavior. Yeah. It's everywhere. You can get it at every restaurant. You can get it almost everywhere you go. Even to the point where it's not even recognized as a drug. Yeah. It's just not a useful term. Right. And then also, I mean, the problem that they're facing and that we have to acknowledge, which I've been saying a lot lately, is, we're made of drugs, right? That's why drugs work. We are made of drugs, right? We're biochemical engines that run on drugs, which are neurotransmitters and hormones and enzymes and all of these things in biochemical system. They're involved with signal transduction, with, organisms are networks of communication. They're mediated by neurotransmitters. Neurotransmitters, if you isolated them from the brain, put them into a bottle and sold them, that would be a drug. Well, it is a drug. So this idea that, we are inherently biochemical systems, and people don't want to acknowledge that, but that's the truth. We're made of drugs. So the people that want to have the drug-free America, I'm sorry, we're made out of drugs. Drugs are built into who we are. That's why drugs taken from plants or from the outside have the effects that they have, because they affect these systems that, our big brains. This is kind of a consequence of evolution. We have these enormous brains, that evolve very quickly. And we like novelty. We have all of these brain receptors. We like to stimulate those receptors because it makes us feel good, or it's interesting, or for all sorts of reasons, we like to tweak our states of consciousness. It's just built into who we are. So how does that correlate with runner's high? When people have this runner's high and apparently it has some sort of an effect on cannabinoid receptors,
What is going on there? And does it actually mimic the high that someone gets from consuming cannabis? Yeah, it may. I've heard the runner's high discussed in terms of the opiate receptors, the endorphin and so on. Maybe cannabis too. What we do know is that in states of high stress, you can boost the production of these endogenous compounds, which is why high stress is one way to induce altered states of consciousness on the natch, right? Oh, I don't need drugs because I can run and get high, or I can do meditation and get high. I'm sorry, dude, you're still on drugs because we're made of drugs, and you've just figured out a way to boost your endogenous DMT cannabinoid. There is no state you can experience, including the state that we're in right now, that is not a reflection of our neurochemistry. We're in a hallucination right now. This is a reality that our brains take information in from the environment through our sensory neural interface. They combine it with what we know from memories and associations in the cortex, and they essentially create a model of reality. And that's the reality we're inhabiting. It's not reality itself. It's a reasonable facsimile of reality that we inhabit. And everybody's is different, hence different views. Everyone is different, but close enough that we can talk to each other and all that. It's, but it's not the pure objective reality, which physicists... Doesn't really exist. Well, it exists out there, but we don't know what it looks like. But it doesn't exist to humans. Doesn't exist to us. We don't perceive it. We perceive our own model, essentially, of reality. Oj, oj, oj. Vilken legend. Och för att summera lite så har vi alltså lärt oss att knark inte är bajs. Och för att köra hem det konceptet lite extra hos de som är lite tröga av oss, så har vi här 7 olika typer av bajskorvar som finns, och det är alltså ingenting som har med knark att göra. MK hoppas att det här har varit lärorikt, och undertecknad återgår nu till sin lejonkula för lite välförtjänt vila och återhämtning. You may think that I don't care, 'cause I've been a rover here and everywhere. In Princeton you bet about me, they never yet say good. But one thing I like about you, you always do as you should, and that's why if I don't have you, then for me there'll be nobody else. No, oh no. And even if the river should run dry, for me there'll be nobody else. No, oh no, no. I may stay away for a night or two, but all form of respect unto you is still due. Though staying away make you feel mad, it make you feel blue, but it's not that I really mean to embarrass you, 'cause darling, if I don't have you, then for me there'll be nobody else. No, oh no, no. And even if the tree should touch the sky, for me there'll be nobody else. Believe me.
night or two. But all form of respect unto you is still due. Though staying away make you feel sad, it make you feel blue. But it's not that I really mean to embarrass you, 'cause darling, if I don't have you, then for me there'll be nobody else. No, oh no, no. And even if the river should run dry, for me there'll be nobody else. Oh no. If I don't have you, for me there'll be nobody else. Believe me. If I don't have you, nobody else will do.